Tore, det här gör jag för att visa, jag tror att det att bygga upp mycket metadata är viktigt. Här är en gubbe som har betydande händelse som är 793 och det han har som betydande händelse är att han var på första jungfruresan. Så tycker folk att man ska beskriva det i Wikidata. Så då om vi går bort hit så är det betydande händelse och sen så är det här så får vi 144 personer är det som har betydande händelse så att de åt på jungfruresan. Vad jag gör då det är att jag går till PET-scan så klipper jag in den här betydande händelsen. Och så går vi och tittar på den här gubben. Vad han har. Han har då en person som överlevde Titanics förlisning. Så det finns alltså en svensk kategori som heter sådär. Så vad jag gör då det är att jag tar den. Kollar på kategorier. Lägger in personer som överlevde Titanics förlisning. Säger att det är svenska. Och säger att jag vill ha kategorier. Som person som är i kategorin men inte i spakel. Och så gör jag en sökning. Om det blir fel. Jag har tryckt på den. Vad fan ska jag få? Jag har utdatan. Jag har här så vi säger att det ska ha HTML. Och då får jag bara en gubbe. Som alltså... Den här gubben är inte. Det kunde ha blivit en hel lista. Vad man kan göra då, det är det som jag tänkte visa. Är jag inloggad så kan jag säga att jag vill checka alla som vill lägga till propertyn Q5. Och i det här fallet så är det ju då jag vill lägga till P93. Så tror jag. Tittar vi på den här gubben. Så har han alltså inte. Han har svensk-amerikan. Den satte jag nyss på liknande sätt. Tror jag. Ja det gjorde jag. Och så får vi se om det här funkar då. Då säger jag. Då blir det bara en som körs. Och då säger jag processing command. Och då ska vi alltså sätta 793. De är på jungfruresan. Ja, och då, där ska man klicka. All done, säger han. Då tittar vi på den här gubben här. Då fick vi en till PET-scan. Kör. Och så går vi in och tittar på gubben. Så har han alltså fått det. Så har du byggnader och sånt som har kategorisering. För ibland, oftast är faktiskt kategorisering på svenska mycket bättre än vad det är på... i Wikidata då. Så går vi och tittar på den här frågan. Så var det 144 gubbar. Och nu så får vi med 144 också. Det är väl lite cash. Seghet. Ja, det var dagens fundering. Eller visa PET-scan och det hela. Det verkar dock vara en bugg just nu i PET-scan. Att man inte kan logga in. Men jag lyckades. De har haft något problem. Såg jag. Men man måste vara inloggad för att få den här rutan. Och så göra lite sökning. Så jag gjorde... kategori, svenska, Wikipedia och så la jag kategorierna där. Sen gick jag på andra källor, la in den här korta grejen som sa alla fitta alla gubbar som har den här jungfruresan. Och så säger jag visa kategorier men inte spakel. Hon skulle kunna tänka sig... Får jag kom också. Trodde jag. Source not given. Gick inte lika bra.
fundera på den.